alltid god mat i flera timmar hemma. Och mamma hade varit ute och ätit annat. Hon hade varit stanna och han har varit mot några andra. För att... Jo, han ser dem också. Ja, sådär. Bra. Dina riktigt framtid. Ja, jag sa ju det till våra rättsstyrelser. Men de kunde inte ta hem det. Men han är ju arbetslös och han har vårdgaranti. Men nu ska han ju på arbetsförmedlingen när han var där här sist. För han är ju utskriven från sjukkassan. Han är ju en av dem. Och eftersom jag var opererad nu så skulle hon ha kontakt med läkarna och sjukkassan igen. För att han kan ju inte jobba för att han blir igen han också. På grund av hälsan. Det är lättare om vi är någorlunda nära varandra.